Nu ska vi kika på hur vi får upp serielänkarna på det här. Och om vi börjar så kan vi titta på länken mellan R1 och R2. Den här länken ska vara av typen PPP med chap-autentisering. Så vi kan väl titta på hur vi ordnar till det där. Länken som vi använder oss av ska ju använda PPP med chap-autentisering som sagt. Så vi tar oss till serial 000 som då ska hantera den där länken som går från R1 upp till R2. Vi säger encapsulation PPP och därefter så säger vi PPP authentication chap. Nu har vi slagit på chap på den ena änden, så det vi behöver göra i den andra änden är att göra samma sak. Vi går till interface serial 000 och på det här interfacet så säger vi encapsulation PPP och PPP authentication chap. Nu har vi slagit på chap-autentisering på det här, men för att vi ska kunna använda oss av chap-autentisering behöver vi ju naturligtvis en user. Så på R1 berättar jag att jag vill få lov att använda en username som heter R2 med ett lösenord som är chappass. Så när nu R2 kontaktar R1 så kommer R1 att vilja söka efter en lokal användare som heter just R2. På R2 då gör vi på motsvarande sätt. Vi skapar oss en user som heter R1 med ett lösenord på chappass. Och på det sättet så kan vi då få chap-autentiseringen på den här länken. Vi ser att länken har gått upp dessa två emellan också. Nu ska vi fixa till frame relay-länken mellan R1 och R3. Vi hoppar tillbaka till R1 och beger oss till serial 001. För det är på det interfacet vi ska ha frame relay. Det vi börjar med att göra är att säga just att vi vill kapsla in våra protokoll med hjälp av Frame Relay. Så vi slår på Frame Relay på den här porten. Vi kan simultant hoppa till R3 och gå till interfacet på R3 där vi ska ha Frame Relay. Interface Serial 000 heter ju det interfacet. Se om vi kan skriva det också. Så på det här interfacet så vill jag använda mig av encapsulation frame relay. Så nu har vi satt på båda sidorna att vi vill använda oss av frame relay. Men det här kommer inte att räcka. Vi måste ju använda oss av DELSI-nummer som bekant för att få liv i en frame relay. Så det vi gör är att vi tar och skriver frame relay map IP och så berättar vi på R-et där vi nu berättar vi andra sidans IP-nummer. Det är som bekant 172.16.0.10 och så hugger vi till med ett DELSI-nummer, exempelvis 100, och säger att vi tillåter broadcastar i den här länken också. Så nu tillåter vi alltså Frame Relay med ett visst DELSI-nummer på 100 att promenera i den här. För att kunna pinga vårt egna interface så behöver vi lägga till det här interfacet också. Mitt interface på den här sidan heter ju 9, så jag lägger till 9 även i den här listan. Nu hoppar vi till andra sidan, till router 3. På router 3 behöver jag naturligtvis göra samma sak. Jag behöver säga frame relay map IP och berätta andra sidans IP-adress. 172.16.0.9 och nu ska vi då ha ett DELSI-nummer här. Jag väljer samma DELSI-nummer som jag använde förut. Anledningen till att jag har samma DELSI-nummer är att eftersom det här är en punkt-till-punkt-förbindelse så kan jag använda mig av samma DELSI-nummer. Oavsett vart paketet ska så är det samma DELSI-nummer som används. I vanlig ordning vill jag kanske kunna pinga mitt egna lokala interface, så jag lägger även till mitt lokala interface som en frame relay map IP.
Eftersom vi nu har slagit på PPP med PAP och förlåt PPP med CHAP på den ena länken och Frame Relay på den andra och HDLC på den tredje. Vi behöver inte ändra någonting på HDLC-länken, så jag tycker det är dags att prova lite grann. Uppifrån router 2 börjar vi att skicka en ping ner till router 3, 172.16.0.5. Vi ser att den pingen går fram, så HDLC-länken fungerar precis som den ska. Nu tar vi och skickar en ping till router 1. Och vi ser att även router 1 svarar tillbaka, så våran PPP-förbindelse med CHAP fungerar strålande. Dags att pröva hur det står till med Frame Relay-länken. Ping 172.16.0.10. Jag befinner mig på router 1 och pingar till den andra sidan på min Frame Relay-länk. Och den där pingen går inte fram. Då blir det lite felsökningsdags här. Vi ser vad jag har missat för något. Tar och rensa skärmen lite grann. Just det, jag kom på att jag hade glömt en viktig sak. Vi måste naturligtvis på våra serielänkar använda oss av No Keep Alives. Så jag går mig till mitt serieinterface som vetter bort åt R3 med hjälp av min serielänk. Och det jag vill göra nu på min serielänk är att skriva No Keep Alives. Jag behöver skriva No Keep Alives för att den här länken ska hålla sig uppe. På router 3 behöver jag göra samma sak. Så på router 3 går vi in på interfacet som vetter åt mig. 000 heter interfacet och så säger jag No Keep Alives. Vi ser att länkarna går upp och nu borde jag väl kunna skicka en ping till 172.16.0.10 som då är andra sidan. Och vi ser att det här fungerar och vi kan pinga andra sidan och om vi pingar 0.9 så pingar vi mitt lokala interface. Och det fungerar också på grund av att jag har mappat LC-numret även till mitt lokala interface. För att vara säker på att trafiken verkligen går i Frame Relay-länken kan vi bege oss till router 2. På router 2 tar vi ett av dessa interface som vi har, ett av de seriella interfacen, och så stänger vi av det interfacet. Så nu är interface-länken mellan R1 och R2 shutdown. Och ändå kan vi då skicka trafik bort till andra sidan. Så nu fungerar den biten också. Får inte glömma att starta igång interfacet igen. Så, nu har vi då fixat så att vi har länk mellan alla dessa och än så länge så kan vi göra ganska mycket, men vill vi verkligen surfa utan OSPF är ju frågan. Det ska vi kika på härnäst.